I augusti i år bröt sig en stalker in på Kendall Jenners uppfart i Hollywood. Nu beskriver modellen händelseförloppet i rättegången mot mannen. Den misstänkte tog sig in genom Kardashian-systerns grindar när hon körde in med sin bil. 20-åringen berättar att hon såg honom i sidospegeln och skrek åt mannen att gå därifrån. Hon säger att hon aldrig varit så rädd i hela sitt liv. Efter händelsen har Kendall Jenner känt sig traumatiserad och rädd i sitt eget hem. Reality-stjärnan har nu satt upp kameror som bevakar huset dygnet runt. Hennes stalker har tidigare dömts för liknande brott och har nu fått besöksförbud. Det innebär att han inte får gå närmare 91 meter från Kendall Jenner, hennes hus, hennes bil och hennes jobb.